Hon var då en pittoresk stad. Synd att jag måste resa vidare så fort. Walter är pank. Han är efter flickan. Right. Jag är inte en av dem, men vi måste ut härifrån. Förse, James. Den här kabinen blir din grav. Din frågång! Bon voyage! Nej! Hur ska vi gå? Du har väl hört talas om avhoppare. Kom nu! Vi måste! Yeah! Visst, det är en billig kostym, men den är prisvärd. Det var sant. Mitt namn är Bond. James Bond, junior. Någonting att dricka? Ni varnar dig. I Hongkong är det riskfyllt att köpa billigt. Den är ett verkligt fynd. Precis som din vattentäta klocka. Just det, Mr. Mitchell. Walter är pank och piraterna har kidnappat Sir Alex Green och hans dotter Jade. Jag är glad att Jade är i säkerhet. Har du kontaktat Hongkong-polisen? Bäst att inte göra så. Jades far har arbetat med silkesmaskrobotar. Silkesmaskrobotar? Vem är det, Mitchell? Mr. Milbanks. Jag talar just med James och han berättade just om deras besök på silkesfabriken. Ja, silkesmaskar är fascinerande. Jag förstår att Mr. Milbanks kom in. Ja då. Ta det lugnt. Ha det bra. Ja då. Och maskarna också. Adjö, Mr. Mitchell. Vi ska befria er far, Jade. Men först måste ni berätta var han är gömd. Det är ett piratläge nära Kwanai. Han är i en hydda vid floden. Ni börjar bli en börda, Sir Alex. Vi har inte bara funnit silkesmaskrobotarna utan er hjälp. Nu har er dotter rymt också. Rymt också! Rymt också! Har Jade rymt? Tack gode gud. Nej! Tack vare de idioterna som lät henne fly. Han lämnade henne obevakad. Nej, han lämnade henne obevakad. Nej, han gjorde det. Nej, det var han som gjorde det. Stopp era pappskallar! Hur som helst, vi har ingen användning för er längre. Bra, vi har vad ni behöver. Låt mig gå. Jag tror tyvärr att ni vet för mycket för det. Vakta honom och akta er bara ifall han flyr. Han flyr! Håll mun, ditt fåniga fe! Jag vaktar honom, kapten. Nej, jag gör det. Han bad mig, ju. Nej, han bad mig! Vad ska du, IQ? Handla. Jag behöver några prylar för mina uppfinningar. Jag följer med också. Nu drar vi! De far utan mig. Hur kan de?
Hej du, följ efter taxin. Slipp då, jag gör det själv. Ja, yeah. Alltså, när får jag höra kassetten? Förmodligen aldrig. Total miss, va? Militärtrumpeter och vapenskrammel ljudeffekter. Vad är det här för någonting? Och en liten överraskning för piraterna. Kör mig till Happy Talk Hotel, fort. Försvinn. Vad sa ni? Bara att du bestämmer. Var ligger Happy Talk Hotel? Ja, inte vet jag. På någon kulle. Jag vet när jag ser det. Rappa på, ses ha! Där är de! Hej, vänta! Vänta på mig! Bromsa! Fort bromsa! Åh nej! Bromsen är trasig! Och sen när kameran är igång så trycker du bara på fjärrkontrollen här. Och det går manuellt också. Fyrverkeri mot kurator! IQ vet vad han gör. Oftast. Vänta får ni höra. Jag gick till en basar eller något sånt och... köpte två kostymer till. Det här är en frack. Den andra ska jag ha på middagen ikväll. Vi kan ju knappt vänta, Erik. Ikväll ska Jade och jag ta en roddbåt till Kina. Där är den. Utan där de har min far. Vi kanske kan ta oss in underifrån. Nej, de har redan tänkt på det. Försåtsminering. Bara någon rör golvet flyger alltihop i luften. Vi måste hitta på något annat. Och vi tar dem med oss. Vad är det? Det är silkesmaskrobotar. Håll noga utkik. Jag går till min hydda och sover. Okej. Lita på mig, sir. Ni kan lita på mig. Det här borde få pannkvaken. Och under tiden tar jag Jonken med robotarna. Men Jonker är långsamma, de hinner upp oss. Inte om vi förstör motorbåtarna. Präktiga gamla IQ. En extra kamera och romerska ljus. Kom nu. Kom hit. Hej du. Jade, vad gör du här? Vi har inte tid att förklara. Fort innan någon kommer. Någon har redan kommit. Släpp kniven. Eller jag skjuter. Jag har honom, jag har fångat Bond. James Bond junior. Vadå fånga Bond? Det var jag. Ding Dong tog mig, men han hittade inte kameran. Ge mig kameran, jag ska inte... Hej, gör det till mig. Nu. Jag ser igen. Fort iväg. Farväl. Du, ni är till floden och vakta båtarna. Resten följer mig. Ascani, upp med dig din sövla mitmask. Och jag fångade Bond. Och du lät honom löpa. Nej, det var inte jag. Du var det. Piraterna! Då får vi en motorbåt. Då får vi ta Jonken. Bra, en båttur. Eller ska jag säga bondtur. Kom nu. Det var ett trick!
Efter dem! Kasta loss! Här kommer de! Ta skydd! Vill ni dra fingerkrok, Bond? Lås bulten! Dra ur den! Wow, en schysst final på en verkligt häftig ljusshow, trots att de inte hade någon laser. Ja, det verkar som om James har använt grejerna väl. Jag undrar varför Erik aldrig dök upp. Kan inte fatta det? Jag gav honom tiden. Ja, det var ju synd. Taxi! Taxi! Vänta! Nej, klockan har stannat. Typiskt fyndklocka! Det är inte likt Erik att hoppa över middagen. Ja, han kanske trodde att han måste betala. Kan det ha varit Erik? Vet inte. Allt jag såg var en idiot på en herrelös kärra. Det var Erik! Nej! Jag undrar vad Erik skulle på kärran. Simma kanske? Vi är det tack skyldiga, James. Tack, Jade. Men nu måste jag fara hem. Självklart. Men vi ska ha en fest på båten ikväll. Ni är allihop välkomna. Wow, snygg stil, Gordon. Det kallas Shoo-Bee-Doo, en Gordon-special. Hej Erik, ska inte du dansa? Va? Och bli alldeles svettig? Aldrig. Klokt! Din billiga kostym kunde kanske krympa. Vad gör ni med min nya kostym? Bäst att torka bort den. Jag har just fått oroande nyheter. Man har just öppnat torpedturerna. De var tomma. Tomma? Då har ju Punk fortfarande robotarna. Ohoj! Detta är Captain Walter i Punk. Nej, men vad är det? Jag förstår ingenting. Jag har 50 laddade silkesmaskrobotar riktade mot ett fartyg och Hongkong. Nu ber jag bara om en enda liten sak för att låta be att förstöra er vackra sad. Pengarna i alla Hongkongbanker. Om jag inte får dem inom exakt 30 minuter så kommer det som nu sker med den övergivna jocken också att hända er. Hända er! Hända er! Ah! Nej, men titta vad som händer! Jag vet inte! Jag vet inte! Jag måste stoppa Punk! Vi har endast 10 minuter kvar! Era miljoner är ett lågt pris för att rädda Hongkong och QI2. Vad gör ni på bryggan? Ni ska ha vakten i maskinrummet! Jag kommer för att hämta Dong, för han stack fast han inte fick! Det gjorde jag inte, det var han! Gå ner igen innan jag gör om er till drivankare! Ta honom, han är tyngd! Det här måste vara avfyringskontrollen. Får se om jag kan programmera om den. Får jag tala med guvernören? All right, sir. Jag är färdig. Det är du verkligen. Fort om, vindorna! Men vadå? Ta bältet!
Aj! Vi lägger in dig under det för dumheter. Hallå, släpp ut mig! Ja, se hur mina tänder funkar. Ja, se vad mina fötter förmår. Nej! Det var ett sant ord, Dong. Det här borde väl du klara, Dong. En ståldörr. Dong, res dig. Du får inte vila nu. Du är vansinnigt tjusig och elegant. Ja, jag vet. Se om! Jag är nykammad. Vad är det som dunkar? Bara tills vi får tag i honom. Nej, vänta bara tills du får tag i honom. Några sista ord, Bond. Ja, ge upp nu, Punk. Den här festen är över. Festen är över. För nu har jag dig på kroken. Åh, min krok! Den fastna! Och du har blivit kedjefången. Det är nyttigt med järn, har man ju hört. Du tycks ha gapat över mer än du kan svälja. Bandet har paus och alltid kaos. Akta min kostym! Jag tog Bond, men Dong lät hon gå. Håll mun, din sneseglare! Jag tar hand om er senare. Det var på tiden att vi fick lösensumman. Min kära James, det är kavaj och fluga ikväll. Kapten Walter är Punk, vi har någonting till er. Ni har ja! Pengar! Ni har pengar! Pengar! Pengar åt mig! Det är ett budskap från guvernören i Hongkong. Han säger att jag har 3 minuter på er att jag... Va? Så ni tror inte jag menar allvar, va? Nå, då ska ni få se. Säg farväl till QE2. Va? Roboten har ändrat kurs! De är på väg mot mina junker! Förbaskade Bond! Men jag kan fortfarande förstöra Hongkong! Kanske inte, chefen. Titta! Nej! Nej! Wow, vad häftigt! Det är inte det kinesiska nyåret. Vad är fyrverkeriet för? Fyrverkeri? Erik, det var robotar! De träffar oss nästan! Robotar! Han svimmar, vilken vekling! Det här får nog liv i honom.
Vad hände? Åh nej, min kostym! Du kan ge den till en pingvin som ombyte. James, jag... Kanske vi får mer tid för varandra någon annan gång. Där är ni två. Bra gjort, James. Hur klarade du piraterna? Åh, så lätt. Det mesta här är piratkopior.